Vi kollar lite grann uppe på skärmen. Hon startade som 14-åring bloggsuccén Blondinbella och blev en av Sveriges första influencers. Grundade sitt första företag som 17-åring och driver idag en hel koncern med hud- och hårvårdsprodukter, böcker och podcasts om bland annat privatekonomi och utveckling av e-handelssajter. Är även delägare i champagnemärket Guldkula. Hon står bakom Sveriges snabbast växande branschföretag inom skönhetsprodukter och hennes blogg är Nordens största med 1,5 miljoner följare. Möt Isabella Löwengrip. Välkommen. Tack. Välkommen. Välkommen Gud. Att slå ner här. Vilken publik och vilken sal. Helt otroligt. Det är ganska häftigt. Ja, wow. Ska bara njuta sista sekunden sen sätter jag mig. Du kan få njuta massor av sekunder här nu. Du, välkommen hit. Tack. Det är jättekul att ha dig här. Vi vet att det är många som är här mycket för att få lyssna på dig och dina erfarenheter. Och många av dem som sitter här är studenter. Mm. Och hela den här dagen är ju dedikerad entreprenörskapet och det är nästan 2000 personer här inne som alla har sin bild av entreprenörskap och att våga ta risk och handlar om bara om att driva företag och sådär. Men vad, om jag går till dig, vad betyder entreprenörskap för dig? Det är ju allt. Jag föddes som entreprenör tänkte jag säga, men jag hoppade av gymnasiet och har alltid köpt och sålt och startat och tycker om att få liksom ha en dröm och idé eller problem som jag vill lösa och sen så bara kastar jag mig ut. Och det har ju idag resulterat i 13 bolag. 13 gånger som jag har kastat mig ut och trott att nu kommer det gå hela vägen. Men det är viktigt att säga det att 8 av de här gångerna så har det inte gått vägen. Man har liksom gjort ett liksom magplask, det har inte funkat. Och från flesta vettiga människor som inte är entreprenörer, då tänker man kanske efter 6:e, 7:e gången så där. Jag kanske borde plugga igen eller testa något annat. Men vi entreprenörer, vi är ju lite galna. Och då kan man göra den här resan 13 gånger på 11 år. Men då är det ändå, ska man säga, det är 5 bolag då helt enkelt som du fortfarande driver. Mm. Och om jag tittar på de här 8 som gick mindre bra då. Ja. Vad är liksom, om man... Gick åt helvete. Säga så. Vi kan säga som det. Vad skönt. Vi har en sån intervju. Ja, bra. Jo, om man då tittar på de bolagen som gick åt det hållet. Vad kan man ta med sig från det då? Är det, ja, jag ska, du får berätta själv. Vad tar du med dig från de erfarenheterna? Det finns ju en gemensam nämnare. Eller ganska många faktiskt. Dels var jag alltid ensam i de första bolagen som inte gick hem. Det är tungt att vara entreprenör i Sverige, att alltid bära allting själv. Sen fanns det inte riktigt den här liksom riktiga djupa passionen inombords. Att det här älskar jag liksom lever för det här. Och det är inte så lätt att hitta det. Och det är ofta så tar det några gånger innan man vet att men vad är det jag verkligen, verkligen brinner för? Men det som är så häftigt när man hittar det man brinner för och jobbar med de sakerna, då blir man nästan självförsörjande med energin. Man kan jobba liksom dygnet runt och känna att man får tillbaka. Man kommer hem piggare bara för att man vet att man har hittat rätt. Men de första gångerna så var det inte så. Utan det var fel typ av bolag. Jag var ensam, det var kämpigt och orken fanns inte där. Och det är viktigt att vara prestigelös i att känna att nej, men det blev inte så som jag hade tänkt mig. Våga lägga ner och göra annat. Passion, team och prestigelöshet. Ja, och sen man kan göra listan lång med rätt timing och sådär. Men vi har ett samhälle i Sverige idag som dels gör det läskigt att våga försöka. Men också extremt farligt att misslyckas. För då får man det här med vad var det jag sa och ska du verkligen göra det här? Och det är så viktigt att vara modig men då också prestigelös och känna det. Att jag testar igen och det gör ingenting om du bär den här, om du inte bär den här gången. Det är en del på resan att det är. Jag tänkt på det när man har läst på och tittat i intervjuer. Du är ju ganska öppen med så här, både framgångar och misslyckanden. Är det, tror du, en del i varför du har blivit populär, så pass populär bland alla dina följare?
Ja, men jag tror det. Man har ju fått följa hela den här resan. Men sen att jag fortfarande är som störst i Skandinavien på det jag gör, det är nog att man får se inte bara mig som en entreprenör utan också mig som det är som tonårstjej, flytta hemifrån, från hjärtat brustet och bolag. Men framförallt också bli mamma, gifta sig och att jonglera med de båda världarna. För det är inte lätt. Det är inte lätt. Nej. Jag tänkte vi börjar lite grann från början. Det började karriären, det får vi ändå säga, du var 14 år, men det började med Blondinbella. Ja. Och berätta om Blondinbella och vem hon är och hur hela den saken startade. Ja, men det bästa är man bara får, vi kanske kommer prata om det sen, men just nu så håller jag på att bygga min egen robot och i sociala medier. Så nu får jag liksom göra om hela Blondinbella igen och det är fantastiskt kul. Men om vi då slungas tillbaka... Ja, vänta. Du håller på att bygga din egen robot. Vi kanske måste stanna där lite ja. Först. Du nu bygger nu en klon helt enkelt. Ja, jag har precis släppt min klon. Hon heter Gabrielle Lövengrip. Hon bor i New York. Och det är så bra när man är en klon och när man bygger hennes lägenhet. För att hon ser ju Central Park från alla rum i USA. För att jag kan ju liksom skapa det själv, så det är ju fantastiskt. Men för att dra jämförelse med Blondinbella så var det ju faktiskt så att precis som när jag bygger min klon så satt jag där med liksom ett vitt papper och tänkte hur ska den här karaktären vara? Idag när folk skakar på huvudet och säger att vadå, bygger en klon? Vad är det bra för? Liksom, är det så här sociala medier ska funka? Då har jag det självkänslan och tänka att jag vet att jag ska testa och tro på det här. Tuffare var det när jag startade Blondinbella för massa år sedan när jag var 14 år. För då var det svenska folket, media, mycket liksom äldre människor som tänkte att men vad gör de med den här kanalen och bloggen? Vad ska det vara bra för att hänga ut sitt liv på nätet? Men det jag förstod där och då var vikten av att lära sig att kommunicera online. Idag är det 2.0. Samma sak, kommunicera online. Men det behöver inte bara vara jag som gör det. Det kan vara en digital kopia av mig själv som gör det. Men redan Blondinbella var alltså, det var en karaktär som såklart var baserad på ditt liv. Men det var fortfarande en karaktär. Och nu finns det en till karaktär då som heter Gabrielle. Mm. Cirkeln är sluten. Kommer det fler? Oh ja. som sagt, Gabrielle är vår amerikanska klon för den amerikanska marknaden. Och sen håller vi på att bygga en för den asiatiska marknaden. Och en spansk version. Jag vill bara säga det till alla äldre här inne. Det finns alltså en generation som tycker att det här är helt normalt. Jag bara säger så att vi är överens om det. Och det är så. Och dessutom är det en ganska tydlig framgångsfaktor. Det man kan säga om det är ju att varför Instagram har blivit så stort är ju för att vi får en dos av inspiration när vi går in där. Och det är ju likadant med filmer vi tittar på. Vi blir inspirerade. Och filmerna vi ser behöver ju inte vara äkta. Det behöver inte vara på riktigt. Men vi blir inspirerade då. Och samma tes har jag med sociala medier. Att det vi ser behöver inte vara äkta. Det kan vara en robot eller en människa. Men det ska i alla fall inspirera. Och det är den jag har liksom... Det är så vi ska jobba. Förlåt, jag tar över här med klonen. Det är mycket bra. Jag är så inne i det. Ett av bolagen som du startade och som i allra högsta grad lever vidare i och är väldigt framgångsrikt är ju Lövengrip Beauty. Mm. Du gav dig in i skönhetsprodukter helt enkelt. Ja. Berätta, var startade den idén någonstans? Dels så finns ett naturligt intresse för skönhet, men det är inte det som är det intressanta. Utan det intressanta är när man som investerare och entreprenör tittar på en marknad. Och det är viktigt att den ska vara skalbar, att det ska vara hög marginalsprodukt, att den ska stå sig stadigt. Och just skönhet är en bransch som jag tror kommer att... Liksom, vi kommer använda skönhetsprodukter många år till. Samtidigt har det inte hänt så mycket med den här branschen. Vi såg någon nyhet med Apple och L'Oreal i förrgår. Men så att få komma in och få göra om den här branschen, det är det jag tycker är spännande. Så idag är vi ett datadrivet skönhetsbolag. Och vi kallar oss själva för att vi är ett beauty tech-bolag. Så allting vi släpper och liksom lanserar i Lövengrip har vi tagit fram via data. Vi har fakta på allting som vi. Om det är ett shampoo eller hårspray så har vi ett enormt underlag på de här produkterna. Vi har en open source-utveckling som innebär då att tusentals människor runt om i världen hjälper till att ta fram och utveckla våra recept. Så det är ett nytt sätt att få jobba med skönhet på och det är det jag tycker är spännande. Och idag så säljs vi runt om i världen och främst via Amazon, vilket är jättekul.
Jag anar ju att det går att sluta cirkeln här nu med de sociala medierna, men hur funkar interaktionen då mellan plattformarna, de sociala medierna och Löwengrip Beauty och framtagande av produkter och utveckling? Liksom, hur ser det ekosystemet ut? Ja, för några månader sedan släpptes ju Forbes med Kylie Jenner att hon hade blivit en liksom unicorn på sitt läppglans och liksom smink och via hennes kanaler. Och man kan, har man läst den så är det lite så som vi jobbar. Vi använder sociala medier för att växa tillsammans med andra influencers. Men att jobba med andra influencers är lite jobbigt. Det är unga tjejer som inte riktigt liksom alltid håller kontrakten och man ska skicka produkter och sådär. Därför är det bättre att skapa sina egna kloner. Mycket mer enkelt. Självklart. Ja. Självklart. Du kom ju in i den här branschen då redan för 14-15 år sedan. Mm. Om du skulle jämföra hur det ser ut idag inom liksom det digitala klimatet och med marknadsföring och influencers då och nu. Vad är den största skillnaden? Jag förstår att det har hänt mycket. Vad är den största skillnaden? Många sätt. Dels acceptansen, respekten för det man gör. Bara att man ringde till liksom Skatteverket när man var 16 år och sa att ja, men jag har en blogg här, Blondinbella AB. Och det. Folk förstod inte vad man gjorde. Idag så har varenda bolag har en sociala mediestrategi och förstår vikten av att kunna kommunicera online. Men framför allt så har det blivit en plattform som skapar väldigt många entreprenörer och framförallt väldigt många kvinnliga entreprenörer. För de som är allra bäst på sociala medier runt om i världen är unga tjejer. Så idag ser vi unga tjejer bygga, liksom, inte kanske miljardbolag än, men de är på väg att bygga miljardbolag på bara liksom ett år eller två. För att man får en så snabb skalbarhet tack vare sociala medier runt om i världen. Så det är en riktigt kvinnlig arena att bygga bolag på. Och det är jag jättestolt över. Häftigt. Mm. Det är bra. Mm. När man tittar på butiksledet, ja, så är det ju ganska många som har dyster utsikt över hur liksom det kommer utveckla sig de närmaste åren. Vi pratar om stor butiksstöd och så vidare. Men finns det något förhållande där man kan dra nytta av det nya inom det digitala och med influencers och butiksledet? Hur ser ni på det inom era bolag? Ja, jag gillar ju att ha en fot i det digitala, nya, men också i det liksom traditionella och kunna båda världarna. Precis som att vi har byggt oss starka digitalt så är vi också jättestarka. Vi har 2000 dörrar där vi säljer. Vi har precis signat ett kontrakt på 900 kvadrat i nya gallerian i Stockholm där vi kommer att sitta. Så retail är jätteviktig, men det handlar om att förstå hur man ska jobba med dem tillsammans. Vad är det de inte förstår? För det går inte alltid så bra, har vi sett. Nej, jag sitter ju inte liksom på det svaret, men så som vi kommer att jobba i bolagen är att kundupplevelsen i en butik måste vara lika bra som den är online. Idag när man kommer in i en butik och ska handla någonting och liksom lyfter upp en tröja, du ser inga reviews på den. Du vet inte vad de andra tyckte och tänkte om den här tröjan. Vilka som gillade den här tröjan kanske tyckte om de här par byxorna också. Utan du står där som ett fån på stenåldern och håller upp en tröja för dig själv. Liksom, varför ska jag göra det när jag kan gå på nätet och se direkt vad folk tyckte och tänkte och vad som matchar? Så att den här kundprofilen, att man ska lära sig kunden som kommer in i butiken och också få mer information som att man kan göra ett klokare köp. Det finns inte butiker idag och det kommer vi laborera kring nu i gallerian. Så att vi håller på att hjälpa hela gallerian med det här. Och framförallt samla in data, för det är det handlar om. Förut har man pratat om att nyckeln för retail är location. Och nyckeln för retail idag är data. Att lära sig kunderna för att ge dem en bättre upplevelse. Det var inte jättelänge sedan man sa tvärtom, att det var kundupplevelsen online som liksom inte kunde matchas med att gå in och få känna på de här härliga tygerna. Det var igår. Nej, det beror på ju också vad man handlar såklart. Men idag så får man en större, bättre upplevelse online. Jag vågar knappt säga med nästa fråga, för när jag pratade med Ben här för en stund sedan så sa jag att han hade över 100 anställda, visat att han hade över 200 anställda. Det går fort. Tydligen. Och jag hade skrivit att ni är 70 anställda idag. Stämmer det? Ni kanske är mycket fler. Ja, men det är ju faktiskt rätt. Ungefär. Ja, bra. Ni är alltså ungefär 70 anställda och det här har gått på väldigt, väldigt kort tid, så har du byggt upp de här bolagen och blivit ganska framgångsrika snabbt. Mm. Jag vet att du pratar mycket om det också, men du är ju också den naturliga liksom centralfiguren i de här bolagen. Är du en naturlig ledartyp
skulle du säga? Och vad är en riktigt bra ledare? Oh, jag har svåra frågor. Oh. Men det här med ledarskap. Jag tror att det är få... Antingen är man den här galna entreprenören som kommer in med idéer och visioner och så. Eller så är man någon som brinner för det här mötet och att nu ska jag få dig att växa i bolagen. Och vi har gått från att vara 0 anställda till 70 på 5 år. Det är tufft. Men jag lärde mig en läxa tidigt när jag drev en tidning när jag var 20. Och det var att jag inte är den här liksom, dagliga ledaren. Och jag, i början så skämdes jag lite över det. Att det inte var fint riktigt att få vara visionär ledare. Att det var liksom mycket finare ledarskap att kunna sitta med ett gäng människor och peppa dem. Men sen med åren så har jag insett lite grann att jag kan faktiskt få vara trygg och bygga självförtroende i att få vara en visionär ledare. Så det jag har gjort idag är att jag har anställt en vd i alla 4 bolag som är jätteduktig med personal. Så får jag gå runt och vara lite fri och vara lite kreativ, sånt som inspirerad. Jag tycker är kul. Och, så att det viktigaste är att man är sann mot sig själv och inser vad man är bra på och vad man är dålig på. Och liksom våga satsa på det man är bra på och inte försöka liksom vara överallt. Det går inte. Mm. Rätt många försöker. Ja, och då blir man liksom, blir man en halvtaskig ledare och det är ju inte schysst om någon. Så då är det mycket bättre att bara lära sig att men jag liksom gillar inte att diskutera lunch och mikro och många katter någon har. Så jag kan inte sånt. Tack. Tack. Men ja. Gulligt. Tack. Ska vi lägga till självinsikt på den här listan över saker som man behöver om man ska vara entreprenör? Ja, men det kan vara bra. Jag tror vi gör det. Du blev utnämnd till näringslivets mäktigaste kvinna 2018. Ja. Stort grattis, först Tack. Och främst. Tack. Det fanns såklart en motivering, jag förstår det. Men om du själv skulle sätta ord på varför du tror att du vann den utmärkelsen, vad skulle du säga då? Jag var enormt smickrad. Tittar man på listan innan så inser man att jag är den första kvinnan som är född 90. Den första kvinnan som har byggt bolag digitalt. Och använt med mina sociala medier. Och det säger kanske det här tillbaka hur samhället har ändrats under de här 15 åren. Att det har fått en annan acceptans. Och man förstår att lära sig bygga på socialt är liksom här för att stanna. Så att när jag stod där på Berns och tog emot priset och kunde liksom känna alla de här tusentals unga kvinnorna bakom mig som kämpar med sina kanaler och känna att det här är vårt pris. Det är vi som har liksom kämpat med bloggen och alla kanaler och förstå att liksom, vi kan någonting nu. Och nu gäller det bara att använda det här korrekt. För att Instagram i framtiden, det som kommer slå om ett år, är inte de här bikinibilderna på en strand eller liksom acai bowls. Alltså det är inte det som är kärnan av Instagram. Utan det handlar om inspiration. Och det vi kommer se nu med Instagram var precis det som hände med bloggen för några år sedan. Ett tag så hade var tredje kvinna i Sverige en blogg. Så gick det några år. Vissa ser det här som ett bolag där man bedriver liksom en riktig verksamhet. Och de som kämpar som en hobbyverksamhet orkar inte hänga på efter några år. Där är vi med Instagram nu. Vi kommer se 5% bli ännu större. Påverka presidentval, själv bli president, det blir enormt viktiga. Och resten av liksom 95% av massan kommer att försvinna. Och kommer då hamna på en ny plattform. Så, och då gäller det nu för mig att gasa på för att bli en av de här jättarna. Vilket jag också tror helt ödmjukt att det kommer att bli. Bra. Jag väntade bara på det, men det är klart. Självklart. Vi har barn i samma ålder, ungefär, du och jag. Och jag kan ju själv känna ibland att det är svårt att behålla den här motivationen och drivet när man ska jobba hårt och bygga sitt bolag samtidigt vara liksom en bra, balanserad förälder. Förra året så skilde du dig och du har själv berättat en del om det och att du, citat, kastade ut mannen och tog in 2 kvinnor för att hjälpa dig hemma. Ja. Klassiker som alla kvinnor gör när man skiljer sig. Jag pratar mycket om outsourcing. Men berätta lite grann om det där. Nej, men det handlar om att optimera livet. Jag ser mig själv som en elitidrottare, fast som en entreprenör. Och målet, läskigt att säga ibland, men nu är jag så van, är att bli världens mäktigaste kvinna. Och ska man bli det,
då kan man ju inte steka falukorv efter jobbet. Man kan liksom inte lägga tid på att slänga in tvätt och stå och liksom, man kan inte det. Det är inte försvarbart. Så därför har jag då outsourcat allting hemma. Så två kvinnor bor hemma hos mig som hjälper och servar som ett hotell. Och då får jag mer tid till mina barn så att jag kan hämta, lämna, vara med dem mer, men också framförallt mer tid till bolagen. Så ja, det är ett speciellt liv, men det är väldigt praktiskt. Och sen kan männen komma när jag vill, men ja, liksom det... Ja. Ja. Jag kommer inte säga emot, jag tycker det låter fantastiskt. Men du nöjer med en kvinna bara? Absolut, ja. Nej, jag har ju för tre hemma, jag har två döttrar också. Ja. Men det går mycket bra. Ja. Men jag förstår det här, och det man ska säga om det där, som sagt, som du nämnde också, att målet är att kunna vara så mycket som möjligt med barnen, såklart. Ja. Det är kringtjänsterna som du behöver outsourca. Verkligen. Men det är ju också så att i ditt fall så kanske det är extra svårt att hitta balansen och skilja mellan privat och professionellt. Mm. Eftersom ditt privatliv trots allt är en ganska stor del av ditt professionella liv i sociala medier och så vidare. Och så vidare. Och jag vet att, och det har du också pratat om en del, att du också fått vara med om en del rätt obehagliga upplevelser i samband med att vara en offentlig person. Och du har till och med blivit förföljd, av en så kallad stalker. Ja. Som jag vet är ett riktigt problem. Kan du berätta lite? Det är ju en enorm baksida av allt. Och det är inte så konstigt när en människa kan följa mig i princip varannan timma. Sen är vi duktiga på att alltid senare lägga allting jag gör för att inte veta var vi befinner oss. Men jag har haft en livvakt runt mig i princip dygnet runt sedan 2 månader tillbaka. Och han har jobbat med mig i 2 år för att det här liksom kommer fram och så. Och jag flyttade i söndags, senast i torsdags så var min stalker idag tillbaka framför mitt hus. Och min vakt kom, brottade ner honom. Sen kom polisen och sen blev han häktad. Och nu har han kontaktförbud. Så, och det är en vardag som jag har fått vänja med mig sedan jag var liksom, en tonårstjej. Mm. Men det, jag är tacksam över att jag har finansiella muskler som kan, att jag har råd med vakt och säkerhetssystem hemma, men de flesta kvinnor har inte det. Nej. Och det är därför vi försöker väcka åtal mot den här mannen, för att det ska bli mer praxis kring olaga förföljelse, för det ska bli lättare att döma den här typen av beteende i framtiden. Men det har varit en tuff tid, och framförallt tufft för mina barn att de ska behöva gå igenom sådana saker. Mm. Och du har också valt att hantera det ganska öppet, som med mycket annat. Att vara öppen om det på det här sättet. Ja, för det är ett samhällsproblem. Och det är som sagt, det är väldigt många kvinnor, men kanske också män, som är utsatta för det här, som inte har den möjligheten jag har. Och då gäller det för mig som en röst att berätta att det här är jag med om, vilka andra är med om det här, vad kan vi göra? Mm. Så att få till ett åtal och mer praxis på det, det är det jag kan göra. Jag vet att mycket av det som du gör går ju ut på att inspirera. Det återkommer du till väldigt mycket. Mm. Till kvinnor, till entreprenörer och till folk som vill framåt i karriären. Vad är det som gör att du, vad är det framförallt du vill inspirera till? Och det är ju, det låter så klyschigt det här att allt går, men det är ju så. Jag växte upp i Jakobsberg, en förort till Stockholm. Väldigt stökigt. Jag fick flytta hemifrån när jag var 14 för att det inte gick att bo hemma. Och varit väldigt ensam under mina år. Och att ändå kunna liksom hitta den här kraften inombords, att bli sin egen bästa vän, att tro på sig själv. Och det har räckt att det bara varit jag som har trott på mig och inga andra. Och ändå orka den här resan. Och idag bygga globala bolag. Alltså jag vill visa andra kvinnor att det går. För det är inte självklart, och framförallt inte när man har liksom en 3-åring och en 5-åring hemma samtidigt. Och det räcker att bara åka till liksom Schweiz så ser vi hur strukturer gör att det inte alltid går. Vi tittar på skolor som är stängda mellan 11 och 1 för att mamman ska hem och liksom laga mat. Och så där ser det ut liksom runt om i världen. Så den resan jag gör är inte så självklar. Och kan jag då inspirera andra kvinnor till liksom modet, så gör jag gärna det. Mm. Bra, det tycker jag är bra. Det är bra. Ja. Du,
Vi ska ta och börja så smått runda av. Det går fort när man har roligt. Ja, verkligen. 20 minuter. Men jag tänkte i alla fall få passa på att ställa för. Vi sitter här nu i denna vackra aula. Du började jobba väldigt tidigt. 14 år började du med din blogg. Ja. Och du har gått fort och i högt tempo. Och så. Men vi sitter här nu i universitetsaulan. Du har ingen universitetsutbildning, ingen högre utbildning. Och det har gått otroligt bra för dig. Och här sitter vi nu i Uppsala universitetsaula, ett akademiskt centrum och många studenter som, jag tror att man ser också trenderna. Folk, fler och fler vill driva eget bolag. Mm. Och det vore kul att höra vad dina tips är till de som ska ut och ge sig ut i den här djungeln nu då, i entreprenörskap eller som anställda för all del med intraprenörskap. Men vad skulle du vilja ge för tips till de som ska ut i karriären nu? Först och främst så kan jag bli lite avundsjuk på de här studierna. För dels det här nätverket man får av att plugga så här, det var ju det som jag inte fick. Börja med noll, så känna noll personer. Så lite det är lite första tipset, liksom grabba tag i de personerna som ni har i er klass och jobba med. För att de här personerna kommer att driva stora bolag och göra coola saker. Så till att känna alla de här människorna, det är ju här de kommer ifrån. Så det är det. Men sen också gällande att starta företag så liksom, tänk stort men börja smått. De flesta entreprenörer som liksom vill starta företag tänker att om man bara gör så här och reser så här mycket pengar och gör det här, sitter och skruvar på den här affärsplanen, då kan jag komma igång. Men det är fel, utan liksom, testa och kör även fast du gör andra saker. Ut och testa din idé, för att man liksom får skruva på den under tiden, och det är väldigt viktigt. Så att det handlar mycket om att bara kastas ut och testa saker och ting. Jag är alldeles för duktig på att skriva om saker och ting som inte existerar än, bara för att jag vill ha en feedback tillbaka hela tiden innan jag fortsätter med min idé. Man sparar väldigt mycket pengar när man gör sådana saker. Så det är det. Timing är jätteviktigt. När man släpper vad. Och teamet. Se till att jobba med folk som kan det du inte kan. Ta hjälp. Och känner man inte rätt person som man ska, när man har en idé, men sök på LinkedIn. Alltså, är det ett bolag eller en bransch som du vill lära dig mer om, googla, få upp det på LinkedIn, hitta en person som gör det, bjud på lunch eller ta en kaffe. Alltså, fråga om hjälp. När jag var liksom 15 så använde jag mitt barnbidrag för att bjuda folk på lunch. Det var liksom så jag nätverkade mig fram. Men det är nog att det här att våga. Mm. Att bara, och sen testar man. Är det inte det som är entreprenörskapet? Ja, kanske. Mm. Och att det här att få nej av vem som helst och allt och alla. Det är liksom en del i ens liv. Man får bara räkna med att det är så. Då går man vidare och frågar någon annan. Mm. Så. Precis som på minidiskot när man var liten. Ja, exakt. Exakt. Hörrni och Isabella, stort tack för att du kom hit och för att du delar med dig så generöst. Tack. Jättekul att få ha dig här. Tack. Vi har fått mycket bra tips, men vi har också fått en del frågor här från publiken samtidigt, så mailar de in frågor när vi sitter här och snackar. Ja, vad spännande. Så att vi är ganska interaktiva vi också, vill jag bara säga. Ah. Ja. Vad har vi, men du är riktig, du är inte en robot. Nej, jag är verklig. Ja. Jag har fått en fråga från Erik och han frågar vad du tror att du skulle vara om du inte var entreprenör. Vilket yrke skulle du ha? Men då hade jag satsat på att bli statsminister. Ja. Ja. Jag har inget annat svar, det är det. Ja. Och så har vi en fråga också från Kajsa. Och hon undrar, vilka skönhetsmärken förutom ditt egna använder du helst? Åh, vad spännande. Men jag är ju så himla känslig. Så att jag vill ju älska de här lyxiga märkena, men jag tål faktiskt inte dem. Utan jag har fått gå till apoteket och köpa alla parfymfria. Så det var därför jag startade Lövengrip. Att få ha ett lyxigt skönhetsmärke som doftar fantastiskt. Men att jag tål. Mm. Snyggt. Ja. Hörrni, jag tror att vi måste... Det är de frågorna. Ja, men det fanns många fler, tro mig. Stort tack återigen, Isabella Lövengrip. Du ska få en present. Tack. Tack. Tack så jättemycket. Ja, tack. Hej.